Hej, Linda här. Idag så ska jag sminka mig och fixa håret från jobbet till after work på 10 minuter och ge mina allra bästa tips på hur du fixar en snygg after work look. Så jag trycker på start, så kör vi igång. Det första jag tänker börja med, det är ett läppstift. Och såklart har jag inte förberett någonting i början, så att jag har ingen aning vad jag har mina penslar och mina grejer, men jag börjar så här. Läppstift tycker jag är det ultimata för att få liksom från jobb till after work, för att det ska bli lite festligare och det går väldigt snabbt och det är alltid snyggt. Så har man bara en minut så är det läppstift man ska satsa på. Har man lite längre tid, som jag, 10 minuter, så kan man fixa lite ögon också. För att ögonskuggan ska sitta hela after worken så börjar jag med primer. Det kan man sudda ut med fingrarna, det går snabbt och lätt. Sen tänkte jag att jag ska bara använda en väldigt ljus skugga som ger lite skimmer på hela ögonlocket för att göra det hela lite roligare. Och det blir en guldig skugga. Sen tänkte jag att jag ska böja ögonfransarna. Det här kan få gå snabbare än vad jag tror. I alla fall när jag jobbar så har jag i regel typ inte så mycket smink på mig överhuvudtaget, utan bara lite bas, lite ögonbryn, kanske lite mascara ibland, men oftast inte alls. Lite rouge vill jag ha, bara för att fräscha upp ansiktet lite. Så jag är lite rosig, för då ser man ofta pigg och fräsch ut. Undvik bruna rouger, för att en brun rouge kan snarare göra att du ser skitig ut än rosig och pigg. Och efter jobbet kanske man är lite trött och grå, så att en rosa rouge piggar upp ansiktet väldigt, väldigt mycket. Och har man bråttom så kan mascaran kladda. Det brukar den göra. Den brukar typ sätta sig på ögonlocket eller under ögat. Vänta då med att ta bort den tills mascaran är torr. För när mascaran är torr så är det lätt att ta bort den med en torr tops. Och då kladdar det inte mer. Utan då är det jättelätt att bara sudda bort den. Jag tänkte faktiskt att jag är ganska klar här nu med själva make-upen. Så jag börjar med håret. Och det kan vara ganska schysst att ha den nedsläppt, tänker jag. För det ser också lite festligare ut. Särskilt när man inte har så jättemycket smink. Och nu är mitt hår lockat sen igår, så att jag har fuskat lite, kan man säga. Hade jag haft en hatt så hade jag satt på en hatt nu, men nu har jag ingen hatt så nu får det bli så här. Och sen det sista, jag ska bara fixa till läppstiftet lite grann till, för att jag tycker inte det ser riktigt så fint ut som jag vill att det ska göra. Och jag har hela 4 minuter kvar. Vad ska jag göra nu? Jag känner mig färdig liksom. Men det gick ju snabbare än vad jag trodde, för nu känner jag mig ändå så här, nu kan jag gå till en after work utan att känna mig osminkad och tråkig och trött. I den här videon har jag använt NYX Black Label Lipstick i färgen Cherry, som är en klar röd färg. En mascara som heter Volume Mascara från Makeup Store. Rouget heter Rosebud och kommer från Glow Minerals. Ögonskuggan är från Max Factor och heter Auburn Envy. Och sedan en primer för ögonskuggan som kommer från NYX och den heter HD Eyeshadow Base. För att en jobb till after work makeup ska gå snabbt och lätt, så alltså mitt absolut bästa tips är att släng på ett rött eller ett rosa läppstift i någon stark färg, för det gör liksom att du ser festligare ut på en gång. Och en ljus ögonskugga behöver man inte tänka på att man ska sudda och hålla på och fixa och trixa med. Sen lite mascara, lite rouge och sen är man färdig. Gilla gärna klippet och glöm inte att prenumerera på Banger Beauty, så syns vi nästa vecka. Hej då!